Tjena, välkommen till Ölglas, den svenska ölkanalen. Grell har skickat öl. Smögenbryggan. Smögen 4,5. Pale Ale Summer. Pale Summer Ale. Okej, till och med. Ja, med havet. Det där har vi sagt. 4,5. Håll den kall och drick snart. Ja, men det har vi gjort. Det var inte jättemycket. Ganska snygg. Passande. Gött. Ja, antiavsnittet ligger på 328. 1030 ratings. Väldigt ljus. Pale. Snyggt vitt skum. Inga konstigheter där. Har de inte haft in några suspekter i den här då, som de brukar ha? Jo, tång. Vattenkorn, maltvete, humle. Columbus, sass, huel, melon och citra. Tång och jäst. Jag tycker det finns en liten off-ton i aromen här. Oklart vad det är. Vad tycker jag? Vi testar. Lite kryddigt. Är det där som doftar? Ej till styr man under färd. Nej, det är riktigt. Jag vet inte. Det kan inte vara tången som smakar så där mycket. Det har ju kokat med i koket naturligtvis. Så det finns ju, det borde inte vara någon ton av det här kvar. Det är någonting som är lite oangenämt här. Vet inte riktigt vad. Alltså den slinker ner, men något jättefästligt är det inte. 3,28 i snitt. Nej, det är ingen 3,28. Den här får en 1,8. Tja. Thank you.